1967. Ja, första har så tagit revyn Lådan spelades här. Och här sitter vi på en låda. Ja, verkligen. 67. Ja, då hände någonting annat. Oerhört stort också. Jaså? Ja. Kom du till världen om möjligen? Kan man tänka sig. Och kolla där, 73, glaset i örat. Vem kom till världen då? Jag får gissa att det kan ha varit du. Absolut rätt gissat. Är du så ung? Ja, ja det är du. Och nu ska vi in med våran Hasse Tage-hyllning här. Tänk, vi kommer säkert hamna här nere i historieboken sen. För i höst är det dags. Musikskatten, våran hyllning till Hasse och Tage här på Berns. 150-årsjubileende Berns, 28 september. Och med oss har vi... Lill Lindfors. Svante Turesson. Liso Gertrud. Monica Dominik. Per Andersson. Tina Ali. Stefan Lundin. Och en fantastisk orkester under ledning av Kalle Bagge. Ja, ni måste komma och höra detta i höst. Det går liksom inte att missa. Välkomna. Kolla där, Tina. Det är otroligt vad det har hänt mycket på det här. Det är fantastiskt.